Får vi säga god morgon till nya vloggen? Jag har faktiskt duschat nu på morgonen. Det syns knappt för att jag har blåst håret nyss. Fått finnar i hela ansiktet. Skäms. Vi ska i alla fall... Va? Vad sa du? Jag vill klippa vantarna nu. Ja just det, vi skulle klippa vantarna nu ja. Förlåt, jag glömde bort det. Så vi har köpt ju vantar här som jag såg i förra vloggen. Noah ville börja använda dem nu, så då ska jag klippa upp dem till honom. Vi ska snart ta och åka till förskolan. Men Noah, innan vi sätter på vantarna, så måste vi sätta på oss byxor nu. Vi ska ju snart åka till förskolan nu. Jag har vantarna på. Ja, du får sätta på dig byxor först, sen får du vantar. Jag ska åka till Dollar Store idag i alla fall, är min plan. Alltså det här är ju så snyggt. Allt mitt som har liksom gått av står rakt ut när jag blåste. Det är ganska mycket hår här. Alltså... Tänk att det var borta. Ja, men jag tyckte att det började bli lite skallig så här förut. Men det börjar ju växa ut här. Skitsamma. Vi ska åka till Dollar Store i alla fall. För att jag måste köpa ett par nya strumpor till Nelly. Och då köpte jag jättebra därifrån. Så då tänkte jag att jag åker dit och köper det. Och så måste vi ha... Trosskydd glömde jag skriva upp, det måste jag skriva upp. Och boy. Smör, men det finns ju inte på Dollar Store. Och shampoo. Just det. Nu har jag precis lämnat barnen. Nelly var super, super, super ledsen idag. Så det var så jobbigt att lämna henne. Åh, herregud. Jag ska i alla fall ta och sminka mig lite nu, tänkte jag. För att jag ska åka till Dollar Store. Som jag berättade, va? Jag tror att jag berättade det. Jag behövde köpa lite grejer. Så jag ska inte sminka mig mycket, men jag tänkte ändå att jag ville göra lite. Alltså, det finns en låt som heter Rid mig som en dalahäst med Rasmus Gossi. Om man säger så. Alltså, jag är helt besatt. Helt besatt av den. Den är verkligen sjukt bra. Jag började lyssna på den igår och nu kommer den. Så nu ska jag öppna dörren, jag tror att det är Tommy. Det var min låtsaspappa som kom förbi, men nu har jag i alla fall hunnit sminka klart. Men jag startade dammsugaren i köket. Tänkte att jag skulle dammsuga nu medan jag åker liksom till Dollar Store. Så jag håller på att städa lite i vardagsrummet nu så den kan köra där sen. Och sen tänkte jag att jag ska städa... Här inne också, bara kasta upp allting i sängen. Så att den kan köra här inne också. Det jobbiga är att det ligger strumpor från min strumplåda överallt. För att Nelly älskar att rycka ut allting. Jag blir tokig på lilla ungen. Så jag får ju gå och plocka strumpor hela tiden. För att de ligger överallt. Det är det som är så smidigt när man kan styra robotdammsugaren liksom från telefonen. Att jag bara behöver... Plocka bort allting från golven så att den kan köra sen och bara starta därifrån. För jag brukar vilja göra så att den kör i ett rum först. Och sen så hinner jag städa ett annat rum då på golvet och allting så att den kan köra där sen. Jag plockar upp allt här inne. Skönt. Som sagt, alltså, det ligger strumpor överallt. Överallt, jag blir tokig. Förlåt, jag glömde bort er. Klockan är i alla fall 6 nu. Linus skulle komma förbi en stund. Vi äter mat, eller barnen äter mat. Jag har inte ätit så mycket nu på eftermiddagen. För jag är ganska mätt. Jag tänkte i alla fall visa er vad jag hittar på Dollar Store idag. Men först köpte jag välling och det var inte på Dollar Store utan det var bara på Ica. Sen så hittade jag det här schampot som jag tänkte att jag skulle testa. Ett par tights till mig. Bara så här, alltså jättetunna som det är strumpbyxor heter i fasken. 3 styckna tändare bara. Det var typ 3 för 30. Så att mina, alltså alla mina andra tändare är slut. Så att det var behövdes verkligen nya strumpor till Nelly. Det var typ det jag skulle åka dit för egentligen. Hitta även en ny hårfärg. Så att sen när det är dags att börja färga håret igen så ska jag göra det. Då har jag liksom det redan hemma. Massa! Bomullspinnar. 1000 stycken. Jävlar, det här kommer räcka hur länge som helst. Trosskydd. Sen så köpte jag den här hårinpackningen och det här balsamet. Det fanns inte det här schampot. Så jag tänkte att jag skulle testa något nytt. Och sen hittade jag det där som jag vet att jag haft förut. Alltså den här. Men det fanns inget balsam till det istället. Så tänkte jag att då tar jag väl det här balsamet. Skitsamma. Så fick det bli i alla fall. Det var det jag har shoppat. Ni såg att jag åt sushi också. Jag träffade en kompis åt... sushi hemma hos mig sen.
asgott och jag har fortfarande lite sushi kvar, så kanske blir att äta det för mig ikväll. Hej! Kameran. Ja. Men nu så ska vi bara sätta oss vid tvn typ. Och vänta på att pappa kommer. Det är kameran. Hej, hej, får du vinka? Ska du vinka? Hej, hej, kameran. Hej, hej, kameran. Jag har funderat ett tag nu hur man ska göra med Noah och Nelly och hur de ska sova och allting. Men Linus är här nu. Jag funderar på om vi skulle flytta in Nellys säng i Noahs rum. Nu. Jag tror att vi ska göra det. Så vi ska möblera lite. Om lite då. Får vi testa det helt enkelt. Så nu flyttar vi över din säng för att sova hos Noah. Ja, där är kameran. Nu sover vi i Noahs rum. Håll. Jag tror att vi gör så. Så frågan blir ju nu hur vi ska göra. Vi får fundera lite. Så här gjorde vi nu. Nellys säng får stå där. Och byrån som var där ställde jag där. Passar ju perfekt där faktiskt. Noah och Nelly håller på att sätta på sig pyjamas. Nu ska vi testa det här ifall det funkar att de sover här tillsammans. Så att jag ska flytta in pallen också sen bara. För nu blev det ju ganska tomt. Här, men jag tänker att jag flyttar inte den här byrån dit in nu. Eftersom att jag inte vet om jag måste flytta tillbaka Nellys säng hit eller inte. Så vi får väl se helt enkelt, eller hur Noah? Hoppas att det går bra att ni sover tillsammans. Ja. Mysigt. Mm, sova med Nelly. Ja. Så vi ska flytta in pallen där också bara så att jag kan mata Nelly med välling. Det gick ändå helt okej med nattningen. Alltså klockan är 7:45 nu. Jag är inne i sovrummet. Brukar aldrig hända. Men jag behövde bara starta babblarnas vaggvisa. Och så somnade båda. Nu ska jag äta lite sushi-rester. Vill du smaka? Nej, Lina ska åka och köpa lite dricka. Så sitter på Grace. Äter sushi. Du ska visst smaka. Jag kan smaka. Mm. Och sen bara sitta i sängen. Lyx. Jag kom precis hem nu från att lämna barnen på förskolan. Jag har även tagit tag i att ringa psykologen i morse. De hade telefontid mellan 8.00 och 8.30. Så jag ringde och bokade en tid. Då fick jag tid på torsdag, 8:55. Eller fem över halv nio, ja det var det väl. Så nu tog jag i alla fall tag i det, men jag kommer få vänta tills på torsdag liksom, för att kunna boka en tid att prata liksom. Det är lite mer segt. Jag är hemma idag också. Då är det ju tisdag. Och jag jobbar ju i helgen. Egentligen brukar jag jobba på tisdagar. Men när jag jobbar hela helgen så jobbar jag inte på tisdagar. Så att jag jobbar torsdag, fredag, lördag, söndag den här veckan. Och det är det som är så himla jobbigt också. Att de är på förskolan. Alltså. För det känns verkligen som att jag inte klarar av barnen. För att jag låter dem gå på förskolan då. Jag har ju pratat med förskolan och med min psykolog som tycker att de ska gå där. Nu har jag ju typ bytt psykolog eller vad fan man ska säga. Men ja, skitsamma. Men det känns ändå så dumt att jag liksom bara är hemma. Men det var en tjej som skrev till mig. För det första, alltså, ni är så gulliga som sitter och skriver till mig på både Instagram, på YouTube och på mail. Alltså herregud, ni är så himla gulliga. Och det tar en stund för mig att liksom hinna läsa allting och svara på allting. Men jag ska försöka göra det i alla fall.
Men jag vill bara säga tack. Och så var det en tjej som skrev till mig igår att vi hade ganska lika liv liksom så här. Båda barnen börjar bli stora nu liksom, och då börjar hon också liksom, alltså hennes mående börjar också liksom rasa. Och då börjar jag tänka lite så här att i 2,5 år nu så har ju jag bara tagit hand om barn. Alltså Noah först då, sen var det ju liksom 1,5 år innan Nelly kom. Men liksom, jag har inte tänkt på mina behov. Jag sov ju borta en natt när jag var ute på krogen. Och sen ja, några nätter när jag födde Nelly då, har jag sovit borta från Noah. Men alltså ingenting annat, jag har inte tänkt så himla mycket på mig själv. Och det kanske börjar komma i kapp nu liksom att... att jag inte tänker på mig själv, att jag är så slut i kroppen för att jag liksom inte har prioriterat mig. Jag har inte fått så himla mycket egen tid. Det är ju nu på senaste tid som jag har lyssnat på min kropp och liksom känner sig att jag klarar inte mer. Så jag gör inte det. Så att jag vet ju att det blir ju skönare för mig och jag orkar mer när de är på förskolan. För sen har vi ju hela eftermiddagen liksom och kunna vara tillsammans och allting sånt. Och jag hinner med allt med hemmet. Jag hinner vila upp mig, jag hinner liksom göra mig fräsch, kanske duscha. Idag hade jag egentligen tänkt att jag skulle träna, men det spöregnar ute. Eller liksom så här gå ut och gå eller någonting. Men jag tänker att vi kör igång med en storstädning istället, så blir jag lite varm i alla fall. Ja just det, jag ska redigera också. För det är också lite av mitt jobb typ. Alltså filma, redigera, lägga upp. Alltså det är ju också, det tjänar jag ju pengar på. Så det blir ju också som ett litet jobb. Även fast det är inte speciellt mycket. Det är inte en heltidslön direkt. Men i alla fall, ja. Jag får prata om mig lite, nu känns det lite bättre. Nelly var förresten jätteglad. Nej okej, inte jätteglad, men hon var alltså superglad jämfört med vad hon brukar vara. Hon brukar vara helt förstörd när jag lämnar henne. Men idag var det liksom så att en av pedagogerna sa, skulle komma nu? Och Nelly bara, nej. Och sen liksom sträckte hon fram händerna i alla fall. För att nu vet hon ju att hon ska ju vara där. Och sen liksom, ingen ledsen eller någonting, utan hon bara pekar på att hon ville ha vagnen. För det är typ hennes trygghet på förskolan. Så hon ville bara ha vagnen och sitta där. Så hon blev inte ens ledsen, så jag bara smet fort som fan sen så att ni inte skulle se mig igen. Så det tyckte jag ändå var, det var skönt. Väldigt skönt. Men nu tycker jag att vi sätter igång med lite storstädning här i köket. För jag har köpt så mycket grejer och sen har jag bara hunnit visa er och sen har jag inte städat bort det. Så att det är liksom proppat med saker här som vi ska ta tag i nu. Helt glömt bort min avokado. Min avokado. Det har gått en vecka idag va? Det har gått 2 veckor. Nej, 1 vecka måste det bara gått. Gud. Den är ju fortfarande fuktig. Det är bra. Nu ska vi se hur den ser ut. Jag kan få upp den här lilla bollen. Nej. Det har inte hänt någonting på den. Så att jag byter papper. Det hade faktiskt hänt lite. Jag såg en spricka i den i alla fall. Men nu fyllde jag det här med lite mer vatten. Alltså inte krama ur det så mycket. Så lägger vi tillbaka den. Men jag tror också att jag ska göra så här. Här har jag en tröja som jag tänkte att jag skulle linda den i också. Så att det verkligen blir kolsvart runt den. Och så lägger vi tillbaka den. Så. Bra, nu fortsätter vi städa. Jag ska sätta på lite musik också för det här var jättetråkigt att städa när det inte är någon musik. Jag har värmt på lite mat. Det blev den här idag. Så det ska jag ta och äta. Sen har jag även tagit fram lite köttfärs eller tacofärs. Jag har redan gjort tacokött eller tacokrydda på det där. Ska vi äta tacos ikväll tänkte jag. Ska bara ta och äta det här. Jag har inte kommit så långt med städningen. Alltså jag... Mår helt enkelt inte bra och jag behövde bara en dag i sängen idag. Bara ligga i sängen.
Ta det lugnt. Gråta lite. Alltså herregud, det enda jag pratar om är mitt mående och hur dåligt det mår, att jag bara gråter hela tiden, men det är fan så. Speciellt när jag kollar på Grace också. Alltså det är så sorgliga saker. Men jag vill se klart på allting nu. Alltså jag har ju börjat, eller jag har ju kollat så många gånger på Grace, men jag har aldrig kollat klart liksom till sista säsongen som har kommit ut nu. Så att nu vill jag ju liksom inte sluta med det heller. Alltså jag vill inte sluta kolla bara för att jag sitter och gråter hela tiden. Och så är det ganska skönt då att liksom få gråta ut allting, för att jag vet ju inte varför jag mår dåligt liksom. Jag har ingenting att må dåligt över, så då gråter jag inte. Men nu mår jag ju redan liksom bättre. Jag har gråtit en skvätt. Men man blir också sjukt trött, alltså ni ser, alltså jag är så här hela tiden. Sjukt trött. Mina ögon är svullna. Ont i huvudet. Så att alltså, men nu så ska vi äta det här. Vi, jag ska äta det här. Vi. Klockan är 12, som jag sa, typ 12:15. Så jag ska försöka sätta mig och fixa klart en video också som ska upp idag. Den är redan redigerad klart allting, men jag måste fixa klart den. Så att den kan komma upp idag också. Så tänker jag att jag får ta lite redigering imorgon istället. Klockan har blivit 13:30. Jag ska alldeles strax åka och hämta barnen, tänkte jag. Jag ska fixa lite på datorn bara. Fixa klart den här videon som ska komma upp idag då. Nu tar vi tag i det, så tänkte jag att vi... Eller ja, att det finns kanske lite vattenpölar ute. Så jag funderar på om vi ska ut och hoppa lite i vattenpölar. Och ta med gummistövlarna från förskolan kanske. Så jag har lite mysigt nu på eftermiddagen. Nu så har jag fixat videon. Äntligen klar. Klockan är 13:44. Så att jag ska ta och åka och hämta barnen nu. Även fört över alla videos som jag har filmat nu. Så jag kan börja redigera en annan vlogg. Så att jag liksom fört över allting till datorn. Så att jag bara kan börja redigera sen ikväll eller imorgon, eller när jag nu känner att jag orkar. Men nu så ska jag bara sätta upp håret också i en tofs innan jag åker och hämtar barnen och släcka alla lampor, eftersom att det är så jävla dyrt med el. Herregud, min elräkning den här månaden ligger på 900 kronor, 1000 kronor, någonting sånt. Helt sinnes. Jag brukar aldrig ligga så högt liksom. Jag hoppas inte att det regnar ute nu. Jag är inte så taggad på att gå ut i regnet. Tofs. Uppsatt. Nu är det bara åka och hämta barnen. Oj! Oj! Jag får man hoppa lite, Nelly. Du får hoppa, tjejen. Bra! Plask, plask! Kan Noah hoppa då? Nej, inte munnen. Nej. Hoppa! Oj! Upp igen! Hoppa, hoppa Noah! Ja, vi ska, men kan du, får jag inte se ett jättehopp här nu då? Jättehopp! Bra! Oj, oj, oj! Hallå? Mamma! Mamma! Hon är tyst, hon har gjort sig. Klockan är nu 7:45. Jag sitter och redigerat nu. Barnen har sovit i kanske 45 minuter ungefär. Det har faktiskt gått ganska bra att lägga dem i samma rum. Nelly har nästan somnat på en gång. Det enda tjafset som är ju att Linus inte får natta när jag är här. Eller hur?
Utan det är bara jag som duger. Så därför har jag fått sätta och redigerat nu liksom. Alltså efter. De har somnat, så det tar ju en väldigt lång tid. Nu ska vi kolla på Grace. Han som älskar den serien. Jag var lite mer glad för att du får kolla på Grace i alla fall. Nej, men det har ändå gått bra med nattningen. Alltså igår så sov... Alltså Noah vaknade väl typ 10 tror jag. Och jag skulle gå in och sova i min säng på en gång då. Så att han sov i min säng hela natten. Han väckte ju inte Nelly på morgonen i alla fall. Utan hon fick ju sova till typ 7:30. Tror jag. Så det var ju ändå skönt på det sättet. Så jag hoppas att det går lika bra imorgon. Att hon liksom får typ lite sovmorgon. Så att hon slipper vakna där vid 5:30. Så hoppas jag att det här funkar nu. Att det blir bra. Först så tänkte jag även att jag skulle flytta ut sängen hit. Men är det så då att Noah vaknar och inte vill som någon i sin säng. Och jag sitter och kollar på tv eller någonting. Då kan ju inte jag göra det. Eftersom att han vill sova i min säng. Och om sängen då hade stått där borta. Så kan jag ju liksom inte kolla på tv i vardagsrummet. Och jag kan inte göra det i sängen. Så det liksom blev ju krångligt det med. Så vi får hoppas att det här är en bra lösning. Att de kan sova i samma rum. Annars får vi ta det då. Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, så syns vi igen i nästa. Ha det så jättebra. Hejdå.